Precis, så vem onanerar mest? 1, 2, 3. Vad skojar ni eller? Jag vet att det sker rätt ofta ändå. Käften så. Okej, hörni, vem skulle begå det mest perfekta mordet? 1, 2, 3. Jag? Av alla här inne pekar du på mig. Hon är typ jordens snällaste människa. Men det är det som är grejen. Det är därför du skulle kunna göra det perfekta mordet. Polisen skulle aldrig kolla efter dig. Men gud, förlåt Sara, jag tänkte verkligen att du skulle lägga av dig så mycket. Shit, det är... Fan, dumt.